träd fram du nattens gud, att solens strålar dämpa, bjud stjärnan på sin sky, mot afton rodnan kämpa, jag hör gömma böljan kall. Slut ögats förlåt till, kom lindra kval och krämpa, och blodets heta svall. Berätta lite om det här tjusiga huset du bor i. Ja, jag har ju bara bott här inte ens i 2 år. Så jag vet inte så väldigt mycket om det här huset. Men jag vet att det var ett värdshus på 1700-talet. Och att den här stenbyggnaden som ligger bredvid vår, för vårt är ju ett trähus. Stenbyggnaden var köket. Och det gjorde man ju alltid så att man la köket separat. För att det var så mycket brandfarligt att ha annars. Och vi har flyttat hit. Vi bor ju nu väldigt nära konfidensen. Och det var väl inte det som gjorde att vi flyttade. Vi bodde 33 år på en gård uppe i Sigtuna trakten. Och vi hade inte bara vovvar, oj, goda. Utan vi hade höns och anker och gäss och får och en lama, 2 stycken lamor. Rymde inte en av de där lamorna? Jag har hört någon historia, om det var från dig eller någon annan. Ja, det var så att det var en lama som hade slitit sig eller sprungit ut. Vi hade ju stora ängar för dem att gå, men det räckte inte. Och så tog han sig in till Sigtuna. Och då sprang han på stora gatan där och folk blir ju hysteriska när de får se ett djur som de inte kan och vet vad det är. Och så fick polisen tag i mig. Jag satt och körde på motorvägen från Stockholm till Sigtuna. Och så sa de då att jag måste komma med detsamma och ta hand om det. Men sen, ni kan ju gå ut och ta. De har ju grimmor på sig. Så det är ju ingenting. Nej, polisen var väldigt misstänksam på att gå och ta dem. Så jag kom in till Sigtuna och fick tag i en grimma på den ena. Det var väl bara den ena som var ute och sprang, tror jag. Och så fick jag gå hem 6 kilometer med min lama och grimman i grimman. Du har sagt tidigare, eller jag läst någonstans, att det här huset som vi sitter i nu byggdes 1723. Ja, de påstår det. Ja. Utanför, och det var ett värdshus. Jag menar, Stockholm måste ha varit omgivet av värdshus. I källaren här på Otiljelund har vi fortfarande kvar stora järnkrokar i taket. Där man hängde upp, förmodar jag, djuren. Jag ska ta och hänga upp dig också om du inte är riktigt snäll. Va? Du är en buse. Ja. Gå nu. Det är en snäll vov, tycker jag. Ja, det är en bra hund det här. Kan vi få sitta här under intervjun? Ja, jag har haft Bedlington Terrier sedan 1937. Ja. Och det är det att det är hundar som passar bra för allergiker. Ja. Därför att de släpper inget hår och de har inget sånt där fett i pälsen. Ja. Dessutom är de barnvänliga, älskar barn. Ja. Och ja, överhuvudtaget gullivovar, mammas älsklingar. Är det jag som ska försöka räkna igen 63 plus 14? 77 år nästan då har du haft Bedlington Terrier. Samma Bedlington Terrier, ja. Ja, fast inte samma vovve, vad jag gissar. Nej, jag har haft tikar och jag har haft hundar och jag har haft valpar, vappar. Ja. Och nu har du 2 stycken, 2 hundar, 2 pojkar. Och det är min man som sköter dem. Han är ju fantastisk på att sköta hundar. Du verkar vara en väldigt stark och samtidigt optimistisk och glädjefylld person med bestämda åsikter. Så då undrar jag, hur känns det nu? Det är ju ingen hemlighet, vi kan ju tala om det. Nej. Du har ju gått ut själv i radio med det och det har varit i artiklar ibland i Expressen. Hur kändes det här för ett par år sedan när du fick det här beskedet om cancer? Det är någonting så fruktansvärt att få ett besked att man har cancer. Så det är som att det skrivs över hela himlen i stora svarta bokstäver. Jag kommer ihåg att jag gick ut och skrek bara. Ja. Och sen har jag lärt mig att leva med min cancer. Mm.
Och jag har cancer fortfarande idag. Och jag har inget, tack och lov, inga smärtor. Mm. Jag har inget besvär på något sätt. Jag äter en bromsmedicin, heter det. Mm. Och någonting ska ju ta livet av mig också, det ja, kanske blir cancern. Men det är som läkarna skojar ja. Och säger så här, hörru du, så här, du klarar det säkert 10 år till och du hinner nog dö av något annat. Man vet ju inte. Men det där med döden, det är ju någonting som man börjar tänka på väldigt mycket när man blir så gammal som jag har blivit. Mm. Och ja, man måste sluta fred med sig själv. Och man måste vänja sig vid tanken. Mm. Men det är svårt. Det är svårt. Mm. Ja. Men jag tänker på Herbert Tingsten som var så rädd. Ja. Vem är inte det? Det är ju någonting vi inte känner. Mm. Vi är rädda för allting vi inte känner. Plus att det här att det är så oåterkalleligt. Ja. Och att man inte får vara med längre. Men ändå, det drabbar ju alla. Så är människans villkor. Du sa det. Du sa det. Så är människans villkor. 1981 kom du till kan man säga Ulriksdal och körde igång Slottsteatern igen efter den hade legat i en tunnrosa sömn ganska länge. Och under den här perioden, vi återvänder till det sen, det är det jag menar med att hoppa, så har du, Elisabeth Söderström och Lena Nyman spelat en pjäs här, Bellmans nymfer. Ja, över, jag tror 364 föreställningar, tror jag. Oj. Och vi reste ju land och rike runt också med det där, det var väldigt populärt. Oj, oj, oj. Och vi plockade fram mycket av Bellman som man inte riktigt visste att det fanns, därför att man tar ju alltid bara och talar om att Bellman och han drack så mycket och man framställer honom alltid med en flaska och två glas och sådär. Men vi tog fram och två Bellman. Damer kanske. Vi tog fram Bellman som husfar och som pappa och uppfostrare och på det sättet fick flera bilder av honom som var ganska intressant. Musiken var ju detsamma. Över 300 sa du, 350 föreställningar någonting. Då måste ju ni och 4-5 föreställningar i veckan. Ni måste ju ta pauser ibland under semestertider. Och nej, varför höll det? Ni på flera år eller hur länge? Nej, jag kommer inte ihåg hur länge vi åkte på turné. Men vi åkte ju på turné och vi spelade här en hel sommar. Och sen åkte vi runt i hela södra Sverige. Jag tror att vi var ända upp i Boden. Oj. Och ja, det var ganska intressant faktiskt. Vi blev bjudna på ärtsoppa nere i någon mystisk tunnel. Ja. Ja. Tillbaka igen till Otiljelund och Ulriksdal. Det finns ju ett slott där som är från 1600-talet. Ja. Och här där vi sitter nu, ditt hem. Det är den gamla värdshuslokalen. Stenhuset var kök var på Gulland. Och så fanns det en del andra hus här som jag trodde var uthus. Men det var bostäder och tjänster. Ja, det var tjänstebostäder. Och för drängar och piger och de som jobbar på värdshuset. Ja. Och var vi sitter nu, det är värdshusets själva, kan vi kalla för centrala matsalen? Det skulle jag tro att det var, ja. Ja, för det, är för det finns en öppen spis där. Mm. Och ja... Det var nog på det sättet. Mm. Jag vet inte, jag har inte forskat i det här egentligen. Men det är kanske, nu har du gett mig uppslaget. Ja. Jag ska göra det. Ja, det är ju roligt för att senare på 1800-talet, jag kan inte exakt heller tror jag, det här som vi idag kallar Ulriksdals värdshus kommer ju till och har haft en rad olika ägare. Ja, det kom ju mycket senare på 1800-talet. Ja. Kanske var när konfidansen levde upp ett tag under Karl den 15 i mitten på 1800-talet. Nu, om vi går tillbaka nu här till att du egentligen bara bott här i 2 år. Lundagård var ju ditt hem, sa du, i 33 år. Och att ni hade mycket djur. Jag för mig har hört en historia om när ni flyttade hit hade ni inga djur. Men det började med att du fick några djur i inflyttningspresent. Ja, det var Nils Åke som fyllde 40 år och vi flyttade in. Och då kom ju, alla frågade ju vad de skulle ha med sig. Jag sa, ta sånt som man behöver. Gummislangar och kratter och spadar och såna här grejer. Ja, det var många som gjorde, men det var ju de som kom med en get.
Det var Vicky von der Lanken och med får, det var Sven Philip Sörensen. Och det var, var massor av sådana här anker och gäss. Yes, vi hade ju inte förberett oss på att vi skulle få några djur. Nej. Så jag kommer ihåg att första natten så satte jag ett hundkoppel på geten och band honom vid elementet i köket. Mm. Men han far for ju inte illa på något sätt, nej. Och det var några där utav fåren var tackor som var dräktiga. Ja, alltså, visst. Det var, så hade du en stor fårflock. Ja då. De växte ju väldigt snabbt. I allmänhet får de ju tvillingar. Mm. Och det kan man ju säga, om det var 4 på morgonen så kunde det vara då 4 gånger 4 är 16. Ja. Mm. Nej, men det var skojigt. Det var skojigt. Du, din pappa heter Oskar, precis som din sonson. Ja. Som vi träffade nyss på konfidensen. Din, ja, vad gjorde din pappa, får man fråga sånt? Min pappa hade ett företag som sålde kontorsvarumateriel. Ja. Han introducerade kulspetspennan i Sverige. Och han introducerade de här nya, ja, jag vet inte vad det heter. Men förut hade man karbonpapper. Just det. Och skrivmaskiner. Och, nu så kom det någonting helt nytt. Ja. Ja, det var väl datan så småningom. Allt. Jag kommer inte ihåg de här sakerna heller. Nej. Det var inte någonting som en flicka la på minnet. Så du fick Men jag kommer ihåg att det var väldigt roligt att gå ner till pappa på kontoret. Han hade kontor på Skeppsbron 16. Och där jag arbetade också en morbror till mig. Med att förpacka saker och kontorsvaror. Och då fick jag gå ner där och spela fotboll. Ja. Men själv, med personalen på lunchen. Din barndom. Så, ja, du växte upp i Stockholm, eller hur? Ja. På Drottninggatan. Ja. Vid Norra Latins. Vi hade utsikt mot Norra Latins skolgård. Och jag kommer ihåg att jag var livrädd när mamma skickade ut mig någonting. Att jag skulle möta ett sånt där gäng med pojkar. Det var farligt, trodde jag. Det var det. Själv gick du i en annan skola, eller hur? Jag gick för franska skolan. Franska, men det var inte så långt därifrån. Nej, man skulle ju gå upp för trapporna där vid tunneln. Men det är ju någonting som jag har varit väldigt, väldigt lycklig över hela livet, att mammas fåfänga satt mig i franska skolan. Mm. För jag fick alltså franska, tyska och engelska som jag talar och skriver lika obehindrat som svenska. Och det sitter kvar än idag. Dina föräldrar, jag tror du har någon gång antytt att ditt första äktenskap var lite arrangerat av dina föräldrar. Att de är kanske inte arrangerade när de gärna såg att du gifte dig med... De tryckte på och de hjälpte till på många sätt att det skulle bli vi. Och jag var väl... jag förstod ju ingenting. Jag fattade inte vad livet var egentligen. Men vi gifte oss och vi har ju fått en son. Carl Olof Berg hette han. Inte sonen utan din make förstås. Nej, min dåvarande make, han är död nu. Mm. Och vi var gifta i 19 år tror jag. Men jag kan inte säga att det var något lyckligt samliv. Nej. Utan det var, man fick lära sig plikten framför allt, alltså jädra nåda. Och man skulle ställa upp på söndagmiddagar och man skulle gå till svärföräldrarna på alla helger. Och man skulle vara klädd på ett visst sätt och uppföra sig på ett visst sätt. Det var en disciplin i samhället som inte alls finns idag. Mm. Och jag vill inte säga att vi mådde illa av det, nej. Men ja. Din bakgrund då kan man säga utpräglat högborgerlig. På det sättet, dels din familj, din egen far, och du växte upp i en stor våning på Drottninggatan, och dels genom att du tidigt kom in i en familj här med liknande värderingar. Mm, just det. Men en del roligt hade ni väl. Ni åkte till USA ganska tidigt i ditt liv. Ja, det gjorde vi. Du var inte gammal när du blev bosatt i New York.
Nej, och det gjorde vi ju mycket därför att vi ville komma undan våra föräldrar. Aha. Mina föräldrar framförallt. Min pappa, han var ju en oerhört kraftfull vilja. Ja. Han hade ju 36 anställda i sin firma. Mm. Och han bestämde att han var fan allting, tror jag. Jaha. Och ja, så det var nog ganska skönt att efter kriget få lyfta, så att säga, och komma till Amerika. Och där blev vi ju ganska varse om att våra pengar som vi hade med oss ifrån Sverige, de räckte ju ingenstans. Nej. Så då var det en god vän som sa till mig, men varför ställer du inte upp på den här idoltävlingen? Ja. Och jag gick upp och sjöng. Jag hade, och man kan tänka sig, jag hade brunt parshår. Mm. Jag hade en ganska kraftig ylletröja med ett läderskärp, en helveckad kjol och kraftiga strumpor och lågklackade skor. Så såg man ut 1946 och 47. Men inte i Amerika. Nej, nej. Där kom jag och de hade såna där tuperade frisyrer och de var så målade. Och de hade högklackade och de hade silkesstrumpor med söm. Oj. Men just därför att jag såg så annorlunda ut. Mm. Tror jag mest var att man valde mig att tävla på den här tävlingen. Och det var sjunga också? Det ja, det kunde då. Jag ju naturligtvis. Även men det var en du kunde sjunga. Det kallades för en applådtävling. Publiken skulle välja vinnaren genom att applådera och då mättes det på en tavla, så här, en stor termometer. Det här var ju bara fånerier, men i alla fall. Men jag vann den där tävlingen och jag fick en hel del TV-program. De var alldeles nya. Mm. Kom ihåg att jag gjorde reklam för Chesterfield-cigaretter. Jag som aldrig har rökt. Och det här var då alltså, vi pratar om 40-talets slut. Ja, just det. 47. Ja. 48 kom jag hem till Sverige. Och det var ju så att jag upptäckte då att jag kunde sjunga och att jag hade någonting att ta vara på. Så jag fick ett erbjudande att komma till Kina-varietén. Mm. Och man kallade här mig i Stockholm, för alltså. I Stockholm, ja. Man kallade mig för applådflickan. Ja. Jag hade ju vunnit med applåder. Och Kina-varietén hade ju ett oerhört omväxlande program under sommarhalvåret. Mm. Med allt möjligt. Och där fick jag då göra mina första lärospån med Eckert Lundin som kapellmästare. Och så började jag spela in grammofonskivor och jag gjorde ju 12 titlar om året. Jag dominerade, jag och Britta Borg skulle jag vilja säga. Mm. Vi dominerade hela grammofonindustrin. Men det var väl så här att du kom pappa, hem... Pappa, ta en dans med mig, en dans med mig, en dans med mig. Ja, den kommer jag ihåg att jag sjöng. Du har ju gjort så oerhört mycket som man inte känner till. Vi ska återkomma till det sen. Filmer, mängder av filmer. Ja. 17 tror jag räknar ihop till din filmografi. Du har gjort mängder av inspelningar. Över 100 operaroller, stämmer det? Ja, huvudroller. Till och med huvudroller, ja. För att inte prata om alla då. Andra småroller, operett och så vidare. Och du kommer ihåg lite grann av det mesta som du visar här nu. Ja, visst gör jag, om jag anstränger mig. Ja. Men du var för att börja på Kina som du kom hem till Sverige, eller? Ja, det var det. Du fick anbud när du var i Amerika. Ja, och det var ju så viktigt att komma hem till Sverige igen. Så att det var ju väldigt roligt att man ville hem. Jag gjorde reklam för Lipton Tea. Jaha. Och det var de som bekostade min hemresa, tror jag. Oj då. Och... jag tänkte på det här förut att du blev nästan lite av Broadway-flickan, glamorös, ja, när du kom hem. Jag var flickan, den svenska flickan som hade brutit vallen i Amerika. Ja. För jag menar, sen kom ju Ingrid Bergman och Signe Hasso och alla de här andra. Men jag var först. Som du beskriver hur du var klädd vid den här talangtävlingen så ger du verkligen en helt ny mening åt begreppet helylleflicka. Var det så du kände dig, amerikanerna upplevde dig? En riktig helylletjej. Och det hade jag väl kanske ett underförstått
intelligens att vara annorlunda. Det var ju inte så lätt. Alltså, när jag tänker på det där, de möjligheterna jag hade när jag var i Amerika, fast jag reste hem för jag var för hemkär och jag ville hem till pappa och mamma och allt det där. Det var så löjligt när man jämförde med dagens ungdom. Men så var det. Och jag har ju inte ångrat det. Herregud, man ska inte tro att allting som är i Amerika är det bästa. Eller... Och sen det här också att tjäna pengar. Visst, det är bra. Man ska ha så mycket pengar så att man kan tillfredsställa de nödvändigaste önskningarna man har. Kan man göra det genom eget arbete så är det bra. Och det har jag kunnat. Hela livet, tack och lov. Och det är jag stolt över egentligen. För jag har ju skaffat mig alla mina jobb själv. Först då på Stora Teatern i Göteborg. Där jag ju gjorde då på den tiden succé som Sköna Helena. Och det var ju en rolig historia egentligen. Det var Max Hansen som skaffade mig det jobbet. Och då skulle jag... vara Sköna Helena och jag var ju ung och vacker på den tiden så att jag hade ju inget begrepp om att det var någon chockerande att gå in och knäppa av sig blusen och visa brösten och det gjorde jag och då blev det ju succé. Det är intressant alltså din väg in till operan, klassisk opera. Det går via sånt som man kan säga varietéteater. En brist på BH menar du? Ja, inte bara brist på BH. Jag menar den går via varietéteater, Kinateatern och via Göteborg. Det är visserligen Stora Teatern där som var operascenen på den tiden i Göteborg. Men man spelade ju teater och revyer och i alla fall operett där. Och din väg går via operetten in i den. Sen flyttade du tillbaka till Stockholm och det blev ett... Kanske snäpps uppåt på karriärstegen för att du fick sjunga opera som du ville, men ekonomiskt var det inte bra. Jag provsjöng 3 gånger på operan och varje gång så frågade operachefen Joel Berglund mig, men vad vill Fridellet göra här? Ja, jag vill komma till operan, sa jag, och bli operasångerska. Och därmed basta. Så småningom så var de tvungna att ta mig. Ja, ta. Nej. Men det fanns många andra... Som kom in före dig och sen inte har gjort en lika framstående karriär, eller hur? Ja, men de ska vi inte namnge. Nej, vi ska naturligtvis inte namnge. Det förstår jag att du är alldeles för finkänslig. Men jag säger, du fick din revansch så småningom genom det, eller hur? Det fick jag. Det fick du. Om vi tittar nu på din operakarriär. När du menar, när det stod så här. Ja. När jag hade debuterat på operan så stod det, nu har operan äntligen fått sin pinuppa. Ja, så här såg man ut en gång i världen. Och jag grät. Jaha. För jag ville ju inte vara någon pinuppa. Nej, nej. Jag ville ju vara en seriös sångerska. Visst. Kommer inte du mer och mer in i det här facket som... Eller när kommer det som om du är i facket som var dramatisk sopran kallar man väl det för? Ja, jag sjöng allt. De kallar mig för Didellet. Vad var det? Jag kommer inte ihåg det på tyska längre. Nej. Som sjunger allt eller någonting sånt där stod det på tyska i alla fall. Ja. Och jag gjorde ju det därför jag kom. Och det har inte med att jag var så märkvärdig. Utan jag kom i en svacka av sopraner på operan. Britta Hertzberg, stor underbar sångerska, gick i pension. Irma Björk. Som täckte hela Wagner-repertoaren, gick i pension. Och så fanns det så småningom, Judith Schönberg fanns ju kvar. Men jag menar det att jag kom just in där svackan när det behövdes en ny röst. Mm, mm. Och det är ju sån där tur man har några gånger i livet. Din debut 52, det var rollen Musett i La Bohème. Musett, ja. Och Puccini alltså. Sen går du vidare många av de här klassiska operorna. Det är Mozart och det är Verdi och
hjälp mig, Bizet och så vidare, Carmen. Ja. Du sa att Carmen har du spelat åtskilliga gånger eller sjungit. Ja, så jag vet inte, 200-300 gånger kanske. Oj, herregud. Men du har också sånt där som är mer modernt. Jag tänker på Wozzeck, där du är Marie. Ja, det var underbart. Ja. Och jag fick ju också operor skrivna till mig, både av... Jag kommer ihåg vad folk heter. Blondahl. Ja, jag tänkte på honom just eftersom du var med Aniara. Ja, han var ju väldigt rolig. Han ringde i telefon och sa god dag, när jag är Blondahl. Professor Blondahl. Jag undrar vad Frudellet har för omfång på rösten. Jag håller på att skriva en opera och där skriver jag en roll till er. Ja, säger jag. Professorn kan nog skriva som ni vill, för jag brukar klara av det mesta, svarar jag alltså. Det var självförtroende. Jo, du. Det var verkligen självförtroende. Men så fick jag mig en roll där som jag klarade av den. Vad är det något jag för mig? Jag kommer inte riktigt ihåg. Daisy Doody. Ja. Daisy Doody var jag. Det var något engelsklingande. Och det är alltså det här efter Harry Martinsons verk. Man fick umgås med de där stora andarna. Martinsson, han var så blid och vänlig och hänsynsfull. Men det var ju inte Sixt Närling som dirigerade, det var han inte. Mm. Men han var bra. Mm. Du pensioneras 20 år senare från operan, det är 20 år till. 79 gick jag i pension. Du gjorde många stora roller där emellan. Du har sagt att du har gjort, vad är det, 100? Över 100 huvudroller. Över 100 huvudroller. Ja. Det är ju helt fantastiskt. Och sen småroller naturligtvis. Det var ju, jag har tyckt alltid att det var roligt att vara med, så jag tog vad som... Ja, det syns bland annat i din filmkarriär där du har haft många så här intressanta biroller. Jag kom bara ihåg en enda film. Ja. Och det är någonstans i Sverige. Är det någonting särskilt, några särskilda kompositörer, särskilda operaverk som du minns din huvudroll speciellt med? Ja, jag minns med fasa när jag skulle sjunga Richard Strauss. Aha. Det tyckte jag inte om. Det gjorde du inte. Rosenkavaljeren till exempel, och jag var med också i Elektra och några stycken andra. Nej, det var förfärligt. Det var för svår musik för mig helt enkelt. Alltså rent rytmiskt. Ja, så du gillar mer det klassiska italienska, Puccini, Verdi eller Georges Bizet. Du har även gjort modern opera. Allting som är annorlunda från det klassiska säger du inte nej. Jag tänker exempelvis på Benjamin Britten. Ja, det älskade jag, Brittens musik, och det älskar jag fortfarande. Och jag sjöng framförallt Lucrezia som han spelade ute på Drottningholm. Mm. Då kom han hit i sällskap med sin sambo Peter Pierce. Ja. Och det var väldigt trevligt att få träffa dem. Ska du berätta för den där publik som inte känner till Britten? Det är inte bara opera. Britten är Englands kanske. Elgar och Britten, det är de två stora kompositörerna i England. Och Britten har ju hållit sig, fast han är död och begraven. Men jag menar, han spelas ju överallt. Men det är ju 1900-tal i alla fall, så till skillnad från många sen andra. Sen var jag ju med i en annan opera han skrev som heter En sällsam historia. Ja. Det gjorde Söderström och jag, och så... Ja, jag kommer inte ihåg. Nej, det har gjort så mycket. Men om vi återvänder till en av Brittens mest kända operor, Albert Herring tror jag den hette. Där var du ju... spelade du först den här Florence Pike. Ja, hushållerskan till huvudpersonen Lady Willows. Ja, och sen gjorde Willows. Ja. Och då blev jag uppstoppad med massor av skumgummi. Och det var så äckligt tyckte jag, för det luktade inte bra. Nej. Jag skulle ha en helt annan pondus tyckte de. Men gjorde du den först nere i Göteborg och sen Södran här i Stockholm. Ja, men den ena gjorde du bägge på Södran. Ja, hushållskan gjorde jag i Göteborg. Just det var det jag var ute efter. Det var min första operaroll. Jaha. Du har i alla fall, som jag redan konstaterat flera gånger, gjort de flesta saker. Men du har också saker som inte varit utanför operan, som inte så känd. 1972 var du med i Melodifestivalen, eller hur? Ja, jag kom trea. Kärlek behöver inga ord. Ja, just det. Det var en bra låt av Curre Pettersson. Ja. Det är ju tre saker du är känd för. Operasångerskan Kerstin Dellert är känd för tre saker hos svenska folket. Får jag höra? Först är Prima Primadonner.
Och sen så är det då O min ljuva Carl Gustav, galaföreställningen. Och sen är det väl Konfidensen. Ska vi börja med Prima Primadonner? Det är alltså en tv-serie. Ja, vi skapade det och det var ju... Vi, du och... Elisabeth. Söderström. Ja, vi satte ihop det här och sen bjöd vi in en producent från Sveriges Television som heter Bosse Biltén. Och så talade vi om för honom att vi ville göra 3 program med bara kvinnor. Det var bara Elisabeth och vi skulle inte ha några herrar med alls. Och de bara stirrade på oss och trodde vi var galna. Men det blev så. Vi gjorde 3 program utan en karl med. Hur var det med den manliga provdockan, har jag för mig? Ja, det hade vi, men det var ju död. Du är mest känd för, om vi säger tittarna, publiken, svenska folket, från den föreställningen, för att du och Elisabeth sjunger den här och Carl Gustav, ja. Min ljuva Carl Gustav. Vad folk inte känner till är att det, man kan säga det var ni som producerade, ja, med hjälp av... Hon sjöng den aldrig. Ja, nej, men ni två, du och Elisabeth Söderström, ni producerade... Och det var ni som satte samman det här programmet. Ja, som vi Biltén skrev och det, så att säga. Ja. Ja, ni skrev programmet. Och sen sjöng du det här då. Du har sagt någon gång, tror jag, att det var ett klavertramp och därför gillar du det. Ja, det var ju lite otäckt när jag satte igång då med den här låten. Och Benny Andersson stod där med sitt dragspel. Det var ju liksom så annorlunda än vad de hade tänkt sig. Du vet, så operan var ju fylld, hela första raden var ju fylld med alla kungligheter som finns i världen. Mm, mm. Och sen satt regeringen och så satt den och den och den och allting. Och så i kungliga logen satt naturligtvis kungen och drottningen. Och när jag började den här så kände jag liksom att det kom som en iskall fläkt genom teatern. Och jag var medveten om att det här kan bli en katastrof om inte... Ja, om det inte hände ett under. Och då hände undret. Och det var att drottningen tog kungens hand. Och så började de skratta, bägge två. Och då skrattar ju alla andra också när kungen skrattar. Precis. Ja, det var roligt, men det var några sekunder som var riktigt ruskiga. För det här var väl kvällen innan bröllopet, om inte jag minns fel. För det var ju drottningen som hade hittat den här sången. Ja. Och gav mig den och sa, kan Kerstin inte sjunga den här? Och jag tittade på den där och tänkte, Gud i himmelen. Så jag sa till Elisabeth, vill du sjunga den här? Nej, du är inte klok, sa hon. Och så, ja, så blev det ju så där i alla fall. Och det... Att jag tog det och gjorde det. Det tredje som du är känd för, det har vi pratat om i ett annat program, nämligen när du är vänlig nog att vara ciceron till oss på Konfidensen. Jag tänkte vi skulle bara se några bilder från det här. Och sen fortsätter vi lite om ditt liv nu och ditt privata liv. Och i Ulriksdals slottspark, där finns det en gammal teater. Den byggdes redan 1753. Och då hade den varit använd till helt andra saker innan dess. Det var här som till exempel Karl den XII lärde sig rida. För det som idag är teatersalong, det var då en manege att rida runt i. Sen vet vi att Bellman har varit här. Och många, många andra kända personer naturligtvis. De senaste 27 åren har jag stått här. Och drivit en teater med både modern och med gammal repertoar. Nu ska vi strax gå in och titta hur det ser ut i teatern. Då går vi in sceningången här på Konfidensen. Det är ju ganska fantastiskt att ta på en vägg och veta vad den har hört i århundrade. Och veta att Bellman har stått där. Och många andra svenska kompositörer naturligtvis. De finns ju kvar här i den här atmosfären och i det här överallt. Ibland är jag ensam här på teatern och sitter när alla har gått hem och det är bara jag kvar.
så sitter jag ofta inne nere i salongen och man kan kalla det för meditera, men jag bara sitter och låter saker och ting komma till mig. Ibland hör jag att det är någon som går och på vind och hostar. Och jag vet att det inte finns någon annan i huset än jag. Och ibland hör jag lite fragment av musik eller känner fras av en sidenkjol, lite doft av puder. Och det är ju så med energier, att de finns kvar. Mm. Och de finns hela tiden och är mottaglig, som jag är. Då kan man framkalla dem nästan. Ja, det här är mitt fågelbo. Här bor jag egentligen. Ja, man hade inte något intresse av att skapa en teater igen. Det tyckte man väl fanns så många inne i Stockholm så att det behövdes inte en där. Men jag menar hur man kan låta en nationalskatt som det här är. En kulturskatt, det tillhör det svenska folket. Mm. Att man kunde låta det förfalla så till den grad. Så jag menar det var många som kom in och sa bara, uff, det här är ju hopplöst. Det finns ju ingenting man kan göra. Och jag kom då, det här är 27 år sedan. Jag menar, jag hade ju ingen kunskap egentligen och jag hade inga pengar. Jag hade en del förbindelser, folk jag kunde gå och tala med. Och så kom det hela igång. Vi skapade en vänförening. Och den har varit vår styrka och vår ryggrad under de här 27 åren som jag har suttit vad ska vi kalla det för? Konstnärlig ledare kanske? Ja, verksamhetschef. Verksamhetschef blir bättre. Du har ett större ansvar än bara själva repertoaren och det som framför. Naturligtvis, framförallt att skaffa fram pengar. Ja, det är inte det. Och det är ju än idag väldigt svårt. Det här ligger ju på Solnas mark. Mm. Och det här är Solnas egen teater. Endast Solna egentligen. Så men stockholmarna är ju välkomna hit också naturligtvis. Men det är därför man måste grundmura den här populariteten som finns. Vi har ju bara 220 stolar. Mm. Och det är utsålt jämnt här. Och det kan ju också bero på att vi gör en ganska lättsam och trevlig repertoar. Vi har skolklasser som kommer in hela maj månad och då måste varje föreställning bara 45 minuter, inte mer, därför att det är lektionstimmen. Och då kommer de och jag berättar, antingen berättar jag om teatern eller annars har vi lite musik och lite dans och belyser 1700-talet. Mm. Så det är framförallt, som du ser det, är det framförallt en teater. Den har sina rötter i 1700-talet, men ja. Du vill gärna se att den har... Att även repertoaren har anknytning till 1700-talet. Nej, den är ju modern idag. Ja. Både 1700-tal och modernt. Och dessutom sitter man ju väldigt bra i de här stolarna som är skänkta från en privatman. Ja. Så att man behöver inte sitta så där dåligt som man gör på en annan gammal teater. Du vet, där man nästan trillar av bänken om man är lite för stor om höfterna. Mm. Ni har haft många kända artister här inom olika områden. Bland annat Sven-Bertil Thom, om inte jag minns fel. Ja då, han har varit med som nästan, han är som hustomte här. Han är som ja, hustomte. Då. Och vi har haft världsberömda artister som har kommit och som har fått upptäckt det här och tyckte det här var ett fantastiskt engagemang som vi gjorde. Och de har bidragit praktiskt taget gratis kan man säga. Till exempel Birgit Nilsson som gjorde en konsert här. Då var vi tvungna att öppna fönstren här borta för att halva publiken fick ju sitta ute i trädgården. Men hon hördes bra ändå. Hon hördes, jo då. Mm. Och klänningen glömde hon, den hänger kvar i min loge. Jag tror att den här teatern har en framtid. Därför att den är så väl etablerad idag och vi kostar inte staten mycket och vi kostar inte Solna mycket. Vi försöker ge
publiken populära program utan att det ska bli för lättsamt. Jag menar, de kommer och ser till exempel Figaros bröllop. Det är en Mozart-opera och den har varit... Vi har gett 23 utsålda hus i sommar av den operan. Och det, ja, det är viktigt. Jag tror på det här. Definitivt. Och nu är det ju också så att det här skulle ju aldrig gå om man inte var ett järngäng som verkligen arbetade här. Och arbetade för glädjen att ha ett jobb. Glädjen att ha någonting att gå till varje dag, det är väldigt viktigt. Och det har vi, och det har vi skapat själva här. Ja, jaha. Det var konfidensen. Några bilder från konfidensen. Då så tänkte jag så här, du har sagt, tror jag någon gång, att en av de mest överraskande eller de ögonblick då du blev mest överraskad på operan. Det var en föreställning, om det var slutet av 60-talet eller mitten, av Rosenkavaljeren. Det var någon historia med en page där, eller hur? Ja, det är så att Rosenkavaljeren ska ju överlämna en silverros ja. Till sin fästmö. Och Rosenkavaljeren sjungs alltid av en kvinna, en mezzosopran. Och det där är någon gammal sedvänja ifrån Wien. Och när jag så måste ju den där lådan med den där silverrosen, den måste ju in på scen på något sätt. Och då har man alltså gjort en liten roll av en page som ska komma in med den här blomman eller lådan och öppna den så jag kan ta blomman. Och när jag gör det så får jag se att det är Nils Åke. Och jag, det var nog en liten chock för mig, ja. Men det gick ju bra, det var ju ett vänligt skämt så att säga. Nils Åke, du träffades ungefär när? Ja, jag vet inte. 60-tal. Man går och ser varandra på futten, som vi kallar det för, personalbuffén. Man möter varandra i hissarna, i trapporna. Man är med i samma föreställning. Man tänker, och så helt plötsligt så ser man på varandra med helt andra ögon. Och jag hade ju sett att han uppvaktade mig och inte ville visa att det var han. Han la alltid in blommor på min loge som han hade plockat eller som han hade tagit hemifrån. Han bodde ju i Tullinge, så det fanns en stor trädgård. Och så, och jag var ju gift då. Men, ett olyckligt äktenskap. Ja, man ska inte använda ordet kanske, olyckligt, därför att ett likgiltigt skulle jag säga. Kanske bättre. Och det är ju så ofta människor kommer samman, gifter sig. Och sen går de skilda vägar på något sätt i sin mänskliga utveckling. Och det var väl precis det som hade råkat hända mig och Karl-Olof. Fast vi fick en son tillsammans som jag är väldigt glad över. Det är väl Thomas han heter, man är känd som Totte. Thomas som bor i Berlin, ja. Och som är känd som Totte Dellert för svenska folket. Och så var då jag... Men något positivt, din dåvarande man räddade dig från ett sammanhang där du råkat illa ut. Stämmer det? Ja, vi kan ta det lite senare. Vad tänker du på då? Jag tänker på att jag tog för mycket sömntabletter ja, en gång. Ja, det var det jag tänkte. Ja, det var ju det. Och det var ju under hela den här uppslitande äktenskapshistorien när man inte visste vad man skulle ta vägen till slut då. En pappa och mamma som bestämde över den, och pappa sa, du jävlar mamma, jag ska inte ha någon skilsmässa i vår familj. Fast han skilde sig själv sen. Ja. Och på den vägen var det, men sen, det gick ju inte. När jag hade träffat Nils Åke, då visste jag att jag hade träffat min äppelhalva så att säga. Man har en instinkt och den ska man följa.
framförallt när det gäller kärlek. Men det här är lite intressant, för som du beskriver det var det främst Kjell-Åke som uppvaktade dig. Nils-Åke, förlåt, jag säger fel här. Du blev uppvaktad. Ja, inte var det jag som uppvaktade honom. Nej, men det här är ju väldigt intressant, för jag sa att du tre grejer du känd för. De har vi tagit nu, va? Carl Gustav, konfidansen och primadonner. Men lite grann där ett tag så var det mycket skriverier. Du var nästan också känd som operasångerskan som gifte sig med en oerhört mycket yngre man. Ja, 17 år yngre. Ja, det är inte så det mycket, tänker man nu. Nu, nej. Nej. Och nu är det inte ens någon åldersskillnad mellan oss. Dels är det det av Men dels är det det av uppenbara skäl. Därför att 10 år, alltså när folk blir äldre, så minskar ju det här relativt åldersskillnaden. Och sen hade kvinnor inte vågat göra någonting sånt. Just det, du är inne på det. Att så har tiderna förändrats. Så nu är det ingen som tycker det. Och det är därför jag betonade här att det var Nils-Åke som uppvaktade dig med de här blommorna i logen och annat. Så ibland nästan som det framställdes på den tiden så var det liksom... Att jag våldtog honom. Ja, så långt ska vi inte gå, men ändå. Äldre, mogen operasångerska, eller mogen är fel att säga, men i alla fall medelålders operasångerska som jagar fram en toyboy, som de säger nu för tiden. Så var det alltså inte. Och sen har det hållit hela den här tiden. Alls. Och det bevisar ju det här, tycker jag, att vi har varit gifta i 45 år. Ja. Och vi har ett fullkomligt bra fungerande äktenskap. Ja. Och vi trivs ihop, så att jag kan inte tänka mig någon annan. Och det beror bara på egentligen, tror jag, att, som jag sa, äppelhalva. Man känner instinktivt att den här människan hör jag ihop med. Och vart flyttade ni? Inte till Lundagård direkt kanske, om jag räknar baklänges här, så stämmer det inte. Nej, vi bodde väl i Gamla stan först i många år, tror jag. Ja, och sen flyttade ni ut till Sigtuna. Sen flyttade vi väl ut till Lunda, ja. Där bodde vi över 30 år. Ja, det gjorde ni. Och sen har vi flyttat hit. Ja. För att det är ju så att en stor gård, det är väldigt jobbigt att äga och att sköta. Krävs. Och nu... Och nu jobbar vi ihop ändå varenda dag på teater. Nils-Åke var ju dansare från början. Så var han balettchef ett tag. Ja, sju år balettchef. Vad är det, 90-tal eller något sånt här, tror jag. Jag hade det nedskrivet här någonstans. Men allt kan man inte ha i huvudet. Du får titta efter. Ja, jag får kika mina lappar. Han finns där på Twitter eller vad det heter, precis. För någonting. Jag har skapat... Du har skapat den. Konfidensen. Det kan man gott säga, ja. Och jag, idag är jag stolt och jag skryter inte. Men jag säger att jag har skapat en ny teater i Sverige. Ja. Då kan man nästan kalla det en tjänstebostad. Det ligger ju ganska nära. Ja... Det vet jag inte. Nu är jag ju på spottavstånd här. Ja, det är du. Och det blev ju följden det att vi blev ju portvakter då. Ja. Nils-Åke säger, tänk att jag skulle bli portvakt på gamla dagar. Därför alla går och så säger de så här, ja hej då, hej. Nu, ni larmar och låser, va? Mm. Ja, det är såklart vi gör. När du hade vänligheten att visa teatern förut. Ja. När vi gick tillbaka från sceningången, då går vi in i en backyard, så säger vi, in i en trädgård i bakingången. Det är verkligen så lite, jag får känslan att det här är en väldigt stor och elegant portvaktstuga vi sitter i nu. Men du har rätt, det är lite portvaktsfunktionen ni har fått. Både du och Nils-Åke jobbar med oss, inte nog med det. Du har ju en sonson som jobbar där. Ja, han är tekniker på scen. Ja. Och han får växa upp med det. Får vi se vad det blir. Mm. Han heter Oscar, va? Oscar, ja. Ja. Och den andra sonsonen, han heter... Han heter... August, har jag för mig. Var det inte något med August, Nils? Nej. August. Ja. August efter Strindberg. Ja. Och han är fotograf. Han är fotograf. Och han försörjer sig på det. Så de alltså... Ja, media och det konstnärliga. Mm. August och Oscar, det är riktiga sådana här... Det är underbara killar. Som kommer nästan... Oscar kommer varenda dag och frågar, farmor, hur mår du? Ja, tack, säger jag, bra. Ja, jag älskar dig, sen. Så går han. Mm. Men det är en sån där kärlek som tar tag igen. Du har ju fått massa utmärkelser. Och vill du
De är ju, har du satt upp på väldigt, du har inte hängt dem på väggen eller hängt? Nej, jag har hängt dem på en barnklänning. Ja. För att på något sätt ska de ju sitta upp i alla fall. Och jag är ju mycket tacksam för de där fina medaljerna som jag har fått. Men man kan ju inte gå omkring med dem till vardags. Nej. Det är den här rosa klänningen som hänger i den delen av rummet. Vad blir det? Ja, det var min finaste klänning när jag var 5 år. Ja. Och den har jag sparat i alla år. Ja. Och då tycker jag att det är en värdig bakgrund till de där medaljerna. Ja. Det stora korsliknande som sitter i mitten. Ja, det har jag fått av storhertigen av Luxemburg. Ja, det är väl något sånt här. Det är en orden av någonting fint förmodar jag. Jag börjar med den, för det är sånt här kors som kommendörer brukar ha. Sånt där som hänger kring halsen på män. Jo, det skulle jag gärna ta ett också om jag kunde få. Sen har vi till höger om den. Det tycker jag är någon. Är det en, den här medaljen, vet du vilken den är? I guld till höger om korset. Ja, det är kungens medalj. Ja, det var väl det jag tyckte jag kände igen på det här hållet. Eller medaljen. Så en annan guldhistoria snett till vänster om korset. Det luxemburgska korset. Det är, är det den här konstmedaljen. Vadå, i Litteris? Ja, just det. Mm. Och sen är det en som jag är väldigt stolt över. Som hänger längst ner till höger. Med mörkblå rosett. Det är Musikaliska akademins hederstecken. Ja. Och det är, tror jag inte så många har kanske. Nej. Det uppskattar jag. Kan du, från det här hållet när vi inte går fram nu. Kan du beskriva de andra också? Känner du igen vilka de är, den här med blått och gult band? Ja, som det är något propatria tror jag det heter. Ja, just det, svensk. Och så finns det något som heter, ja vadå? Det, längst ner hänger en som är väldigt söt. Och som, det står Djurgårdsmässan. Ja. Och det var någonting som existerade för 30 år sedan eller 40 år sedan någonting. Den fick jag av Edvin Adolfsson. Va? Ja, det är fantastiskt. Historier med sånt där också. Fantastiskt, fantastiskt. Ja, jag har gjort många tillägg. Jag hoppas jag att... Ja, förlåt. Nej, jag skojar det. Jag enda gången man får sätta på sig de här, det är om man är bjuden till slottet. Ja. Så att man kan ju alltid hoppas att man får bära dem en gång till. Ja, det är många ute i hallen. Vi får några bilder, så har du också samlat en hel del foton från dina olika opera. Ja, det... Och när du har träffat olika statschefer och kungligheter. Du, det är då främst från dina, de dagarna under 70- och 60-tal gissar jag, och kanske mer allmänt i karriären. Ja, jag kommer inte ihåg om jag inte ser bilderna. Nej. Är det någon sida av dig som du tycker massmedia har missat? Är det någonting som inte kom fram? Något, och då menar jag inte nödvändigtvis ett skelett i garderobet kanske. I garderoben, inte garderobet, för vad är det min svenska? Jag menar någon sida, någon egenskap, något personligt. Något som du tycker man har glömt att tala om. Och som du skulle vilja ha fram. Jag tycker inte det. Man vet inte kanske om att jag är pedant. Och ja, det var lite det jag tänkte ändå en småsak. Att jag är väldigt korrekt med pengar och att jag håller kontakt med mina gamla vänner. Du kommer ihåg födelsedagar? Ja, det är inte alltid så. Nej, men du får hjälp. Men alltså, det är viktigare att man kommer ihåg med telefonsamtal då och då. Och att man hör efter hur medmänniskan mår. Mm. Och att man är beredd att ställa upp om det behövs. Mm. Det är ju sånt som är viktigt. Mm. Tack söta rara Kerstin för att vi fick komma hit och hälsa på dig hemma. Varsågod, lite blommor. Ja, tack. Är det begravningsbuketten eller? Absolut inte. Nej, jag tycker att det ser ut så. Ska jag ta hand om nu? Nej, jag håller de rosorna så här. Jag tycker rosor klär mig. Mm. Jag smeker den här vägen därför jag vet att Bellman har varit här. Han har stått här och sjungit. Träd fram du nattens gud, att solens strålar dämpa.
bjud stjärnan på sin sky. Mot afton och rådnan kämpa, jag hör gömma böljan kall. Slut ögats förlåt till, kom lindra kval och krämpa, och blodets heta svall. Så sjöng han.